Hallå! Hallå, Kjell! Hallå! Så det är jag, sa du? Det är hela gänget samlat nu. God morgon, god morgon! Här är jag! Ska ni handla? Ja. Nu får ju Kjell, han får ju ha den. Du får ta hans begagnade. Nej. Vad letar du efter? Jag tittar. Min flaska, var de är. Ja. Är det stöd? Har du ingen smittväska eller mindre? Karina på hugget. Ja. Knott, mot myggbete knott. Ja, nu har vi varit och handlat igen. Sitter och dricker Pepsi. Vad ska jag ta? Ja.